Hejsan! Då var det dags att planera in augusti månadens första sidor. Den här månadens tema har tagit lite tid för mig att komma på. Så det är därför som jag är så sent ute med den här videon. Sen är jag ju inte så van att filma och redigera än, så det har ju också tagit lite tid. Här ser ni mina färger och washtapes som jag valt att använda. Temat blev skördning eller olika sädeslag. Sen tänkte jag att den rutiga washertapen såg lite lantlig ut och ja, passade in bra. Sen försökte jag hitta lite lantlig musik också. Okej, då kör vi igång med första sidan. Den vänstra sidan sen här på uppslaget så hade jag tänkt att skriva något citat, något lantligt citat. Men jag har inte kommit på något än, så om ni har något bra så skriv gärna i kommentarsfältet vad jag kan skriva. Så skulle jag bli jätteglad. Min månadskalender har rutor 6x7 och jag tror att jag kommer göra lite annorlunda nästa gång. Här blev det lite magi. Jag hade missat att kameran hade lagt av, så augusti och veckodagarna är inskrivna också. Ja, och här skrev jag ju lite fel då med siffrorna. Men det är ju sånt som händer. Det roliga med de här sädeslagen som jag har tecknat eller ritat, det är ju att man kan variera dem väldigt mycket. Med skuggor och strån på vissa och sådär.
Och där trollar jag på lite washi-tape också. Den här kameran, den ville inte vara med idag. Augustidagar brukar jag ha som en liten minidagbok. Där jag skriver en rad för varje dag. Ibland kan det ju bli lite tajt. Men samtidigt vissa dagar så kanske det bara blir ett ord. Jag brukar även färglägga de här datumerna i grönt, gult eller rött utifrån hur mycket nervsmärta jag har varje dag. Det här är min träningslogg. Här brukar jag logga vad för slags träning jag utför varje dag. Tidigare så brukar jag ha en färg för varje aktivitet. Så gym till exempel var orange och rulla rullstol var grön och så vidare. Men nu kände jag att jag ville ha lite förändring så att nu kommer jag sätta en prick för varje dag som jag utför en aktivitet. På den här sidan försöker jag skriva upp vanor som jag vill ha koll på. Eller vanor som jag vill utveckla just den här månaden. Jag använder en Helix Angle and Circle Maker. Den här turkosa som jag håller på att snurrar med. Det är första gången som jag använder den här. Och det är ganska svårt som ni säkert kan se.
här är min humörslogg. Jag tycker det är lite intressant att se om humöret hör ihop med hur ont jag har eller om det har varit stressigt på jobbet eller hur mycket jag har tränat varje dag. Så varje dag kommer jag att fylla i ett korn utifrån vilket humör jag är på. Och längst ner så ser ni vad jag kan välja på. Sista uppslaget är vecka 31 och det blev inte en hel vecka eftersom 1 augusti var en torsdag. Okej, då kör vi en liten flip-through. Jag vill säga tack för den här gången och hoppas att du gillar min augustiplanering. Om du gjorde det så klicka gärna på gilla-knappen. Du kan följa mig här på YouTube men också på Instagram. Kommentera gärna om det är någonting som du gillar eller om du har någon fråga så svarar jag gärna. Vi ses nästa gång. Hej så länge!